Vi hade en diskussion i ledningsrådet på yrkeshögskolan, av det som jag kan säga ledningsgruppen på skolan, om vilka behov som egentligen fanns i branschen och om vi skulle kunna skapa någon utbildning för att hjälpa till med den här biten. Och vi har noterat att just personer med de här färdigheterna som är kopplade till reläskydd och kontrollanläggningar, där finns det en enorm brist. Och på så sätt kom den här idén till om att vi skulle skapa en kurs för reläskydd och kontrollanläggningar. Och då kom egentligen frågan från skolan om vi kunde hjälpa till att skapa en sån praktisk miljö för den här utbildningen. Den har gett mig mycket kunskap. I och med att jag hade lite arbetslivserfarenhet sedan tidigare så kunde jag ta till mig utbildningen på ett helt annat sätt. Det blev inte att jag bara tryckte på knappar utan jag förstod vad som hände när vi gjorde olika laborationer. Och det är också jättebra med den här utrustningen som har att det är riktiga saker med riktiga konfigurationer i reläskydden så att saker blir på riktigt. Vi var ett antal företag. Vi på Netcontrol var egentligen sammanhållande för det här projektet. Men sen med ett antal seniora personer från branschen med lång erfarenhet och ihop med Arctech, vår partner, och ett antal andra lokala företag så har vi tillsammans liksom jobbat ihop den här idén till en praktisk miljö, en komplett miljö. Och det har vi sett som en, vad ska man säga, hederssak att hjälpa till med det här. Målet med labbet är egentligen att på ett snabbt och bra sätt få ut nya resurser, nya personer som har de här färdigheterna som efterfrågas i branschen. Ihop med de här praktiska övningarna så får man då en möjlighet att de kan egentligen gå direkt ut i en station och jobba. Programmet heter Reläkontrollanläggningar i kraftsystem. Och det läser de hos oss här på Västerås yrkeshögskola. Och det är en distansutbildning som man läser under 1 år. Det är totalt 37 stycken som avslutar sina studier under de här 2 åren som jag har kört programmet, och det är 5 stycken klasser. Att laborera på riktigt, det är det många vill, för många kan det teoretiskt. Men de tycker det är väldigt roligt att komma hit och prova på, och det är ett sätt att kompetenshöja sig för framtiden. De arbetsgivare som jag har pratat med har varit mycket nöjda. De har uppskattat de kurserna som deras anställda har läst. Och kompetensen i företaget har ökat mycket sen när de kom tillbaka till sina ordinarie arbeten. Så det är positiva ord från alla.